Okej, okay, nästa. Jag ska använda min räknare. Det här är min miniräknare, bara sätta isär dem. FX9750. Jag brukar inte använda den här, men denna gången så använder jag för att berätta till er hur ni gör. 25 upphöjt till 0,8, så har vi, ni ska välja ju den här run map. Så ni måste trycka X där, så kommer inte den här. Så skriver ni 25. Och den här där, upphöjt till där. 0,8. Där är den. Det ska vara fyra värdesiffror, så 13,13 ska det vara. Okej, okay. Till den nästa har vi 3,5. Upphöjt till den där. Kom ihåg, om ni har bråktal exponent, då rationalexponenten, så sätter ni den i parentes, menar det är 1 dividerat med 9. Så. X. Prova att inte göra det med parenteser, så ser ni att det blir fel. Och det här måste vara 1,149. Därför det är fyra värre siffror. Nästa, 10. Upphöjt till där. Och däremot, om ni har bara negativ, så behöver ni inte. Men jag brukar använda den här. Där. Liten där. Liten. Inte det minustecken, men det negativ tecken. Den här minus med parentes. Jag brukar använda den. 0,3. Men det spelar ingen roll vad ni använder. Det är bara den för mig att det blir... Att inte minus jag pratar om negativt tal. Så 0,5012 då. 5012, därför vi har 8 där. Okej, har vi 0,75 den nästa. Upphöjt till. Negativ, använder jag igen där. 2,5. Så blir det 2,053. Okej. Okay.